Roligt att vara här och grattis till dig och till alla er som har som lanserar idag. Vilken grej. Det här är stort. Tack så mycket. Ja, vi är jätteglada allihopa här. Du är chef för LO-TCOs biståndsnämnd och du är också ordförande i någonting som heter Concord. Det kanske inte alla vet vad det är, så det kanske LO-TCO tror jag de flesta förstår vad det är, men Concord, berätta bara snabbt vad handlar det om? Ja. Concord är faktiskt en fantastisk organisation. Det är ett nätverk av 54 svenska civilsamhällesorganisationer som har gått samman i syfte att driva på påverkan och information kring EU:s utvecklingssamarbete i syfte att eliminera fattigdom. Så att det är ett jättespännande arbete med ett otroligt kompetent kansli. Och det är väldigt, väldigt roligt att få leda det arbetet tillsammans med kanslichefen Magnus Falklöv. Och det kansliet då gör det att belysa EU som världens största multilaterala givare och försöka komma in i de viktiga skeden som vi står inför här. Det är ju faktiskt så att 2015 är ett otroligt viktigt år ur utvecklingsperspektiv. För man ska, de så kallade millenniemålen som vi kom överens om, de 8 millenniemålen, tar ju slut i år och ska ersättas av någonting som vi kallar för hållbarhetsmål, en ny utvecklingsagenda där man har kommit överens om 17 nya mål. Så allt det här håller på att förhandlas nu och vi måste också säkerställa finansieringen av målen, att de uppfylls. Så det kommer vara en väldigt viktig konferens i juli i Addis Abeba. Och sen har vi slutfinalen på året, det är miljöklimatmötet COP 21. Mm. Skulle du betrakta alla de här sakerna som du just räknade upp som en blank spots? Är det här någonting som bevakas idag? Det är ju uppenbarligen saker som kommer påverka väldigt många människor på vår jord. Skulle du säga att svenska folket vet om överhuvudtaget det här du sa att EU är världens största multilaterala givare? Bra fråga. Jag tror att jag som biståndsnörd, biståndsräv, vad man nu ska kalla det, vi i den kretsen känner väl till de här processerna. Men utanför den här kretsen och i traditionella medier så kommer inte särskilt mycket information ut kring de här viktiga frågorna. Så att, ja, ni har en viktig uppgift där att granska. Okej, vi får använda alla pengarna till att granska EU. Det är nog vad vi får göra. Om vi ska skulle behövas. Det håller jag med. Kan du ge några exempel på liksom, om det här är en sån stor aktör, de har mycket pengar, de finns på väldigt många ställen. Finns det saker som du skulle kunna ge exempel på som borde granskas som EU gör? Alltså det är ett enormt omfattande samarbete som du mycket riktigt säger. Och vi tycker att det absolut bör granskas vad som sker. Men det som är viktigt också är att driva på samstämmigheten. Att biståndspolitiken och utvecklingsagendan inte körs över av andra utvecklingsområden som handelspolitik eller utrikespolitik, utan att man har en samklang, en samstämmighet. Och det är någonting som vi driver på även i Sverige och som den nya regeringen har tydliggjort att man vill ta ett nytag kring politiken för global utveckling som vi kallar i Sverige för att få en ökad samstämmighet, att de här olika områdena lirar bättre ihop helt enkelt. Jag ska också bara nämna här att jag är också chef för det fackliga biståndsorganisationen LO-TCO biståndsnämnd. Och det är en organisation som bedriver fackliga utvecklingssamarbeten runt om i hela världen faktiskt med SIDA-medel. Och vi uppfattar ju att just de fackliga frågorna också är väldigt mycket vita fläckar på mediahimlen så att säga. Det finns en jättebra och jättestark och viktig facklig press. Men utanför den så sipprar väldigt lite ut. Här önskar vi också att få hjälp med att
lyfta de viktiga historierna, att granska, att få ut information om vad som händer i världen, om den obalans mellan arbete och kapital som vi har idag, som leder till oerhörd exploatering runt om i världen. Vi journalister, vi älskar ju konkretisering, liksom, och man kan verkligen förstå i liksom sin själ vad som, hur det ser ut. Kan du ge några exempel på liksom orättvisor, sånt som ni jobbar med, liksom, som skulle behöva bevakas av journalister, liksom, som kan verkligen berätta de här historierna så att det blir starkt för vanliga läsare? Mm. Bara det faktum att så många dör varje år, många fackliga aktivister faktiskt mördas varje år, i en otroligt viktig historia som måste komma ut i större utsträckning. Det finns ett nytt fackligt index för just att bevaka, till exempel som pressfrihetsindexen som släpptes idag, men också att bevaka hur många som faktiskt mördas för att man försöker organisera sig i arbetslivet. Vi har i Colombia till exempel, ett av de absolut värsta länderna i hela världen, där det avrättas folk för att de organiserar sig fackligt. Så alla de historierna, och vi hade en kollega här som fick syra i ansiktet för att han hade organiserat sig fackligt inom ett av våra projekt, LLDP heter projektet i Sydamerika. Alla de här otroligt viktiga personliga historierna, det är journalistens redskap för att lyfta upp en större global kontext och ett större sammanhang. Och vi försöker naturligtvis, vi har ju stöd också från Sida för att försöka få ut dem inom ramen för det vi klarar av. Våra kanaler, Facebook, Twitter, hemsida, och vi tipsar också journalister. Men jag tycker att det är sorgligt att inte all information kommer ut i större utsträckning. Jag var i Nepal, i Kathmandu i höstas, ihop med LOs ordförande och kollega på LO, Karl-Petter Thorvaldsson. Och vi var med på en konferens och vi diskuterade den oerhört allvarliga situationen för migrantarbetare från Nepal som åker ut, som drivs ut i jakten på ett bättre liv, på jakten för att överleva, att få ett arbete och skäliga arbetsvillkor. Och den mängd kistor, likkistor som återvänder till Kathmandu varje dag. Och där har ju man börjat ta, där har man ju lyckats att göra till exempel Qatar och världskuppen som förestår i Qatar, och de arenor som byggs som leder till såna otroliga exploatering av byggnadsarbetare till exempel. Där har man ju lyckats lyfta det till större media, till massmedia, än traditionella tidningar. Det har varit fantastisk täckning bland annat av Svenska Dagbladet kring det här. Så det är ett bra exempel där att det går att lyfta upp de här otroligt tragiska fallen och den exploatering som pågår av människor som söker ett bättre liv, och migranter som vi ser allt mer högre murar i hela världen, och att allt fler migranter som riskerar sina liv för att ta sig in och få ett bättre arbetsliv och kunna skicka hem pengar också till sina anhöriga. Det finns uppenbarligen många blinda fläckar här fortfarande, liksom, när det gäller de här frågorna som inte bevakas, även om Qatar då kanske är ett undantag. Ska jag tolka det så? Ja, jag tycker att Qatar är ett bra exempel på där man har lyckats i större utsträckning, även om vi naturligtvis skulle se ännu mer, och vi skulle naturligtvis vilja se att FIFA tog ett större ansvar för situationen. Det är samma sak som i Sochi. Vi hade ett stort arbete kring de övergrepp som begicks i samband med arenabyggena i Sochi inför olympiaden för ett år sedan. I många av de här fallen ser vi inte att det får konsekvenser. Men det startar ändå en viktig debatt. Jag tror att många
tar ställning och börjar tänka till. Och vi får en rörelse i samhället. För det är därför granskningen är så viktig. Att vi får en förändring. Det leder till någonting bättre. Så att där har vi en otroligt viktig gemensamt intresse naturligtvis. Sen är det viktigt att alla blir granskade. Vi som civilsamhälle kan ju ibland känna oss övergranskade, inte av journalister. För där skulle jag, när jag började på Sida för 8 år sedan, så sa som mina kollegor, agera som om Jan Mosander stod på din tröskel. Och det tycker jag var så himla bra. Jag vet inte om du vet säkert vem Jan Mosander, men för tittarna ska jag säga att Jan Mosander är ju en radiojournalist som var väldigt duktig på att granska biståndet. Ganska kontroversiell, särskilt inom biståndsmyndighetens Sida, men tillförde en stor förändring och fick tjänstemän att ta den roll som de bör ta, att vara en tjänstemän som agerar icke-korrupt och är medvetna om vad de gör. EU kan ju sägas vara bland de största demokraterna i ett samhälle. Och att agera som om Jan Mosander flåsar den i nacken, det är väldigt bra. Och vi vill ha fler sådana journalister. Vi behöver fler biståndskunniga journalister som lyfter granskningen av biståndet till en ny nivå, som stärker så att utvecklingen blir bättre, att vi får den rörelsen i samhället och även på längre sikt en ännu högre biståndsvilja, även om den är faktiskt rekordhög idag. Men tycker du, finns det delar av det svenska biståndet, det är ganska generöst internationellt sett, finns det delar av det svenska biståndet som inte granskas till exempel av journalister eller av de myndigheterna som är tillsatta för att granska? Ser du liksom luckor här? Finns det några blank spots i granskningen utav biståndet? Dels är ju biståndet generellt undergranskat tycker jag. Och där är ju den här sajten openaid.se en viktig källa. Där kan ju ni journalister hitta all information som ni behöver för att göra en bra granskning. Nästan skulle jag säga. Ja, nästan. Det var en bra tillägg, för att det finns naturligtvis sekretess, utrikessekretess. Och den brukar man ju tillämpa när det är fara för samarbetspartens liv eller naturligtvis också den svenska staten. Vi har sett att det finns delar av det svenska biståndet som där vi är oroliga över att det inte sker en tillräckligt stor granskning. Och då pratar jag om den privata sektorns roll i biståndet. Det finns rapporter bland annat av Svenska kyrkan och Diakonia som ni kan hitta på nätet. Och även av Concord som visar på att det finns brister i transparensen när det gäller granskningen av den privata sektorns roll i biståndet. Och färre antal utvärderingar görs här. Och vi är oroliga för att det finns fall där man tillämpar en annan typ av sekretess, affärssekretess, för att motivera just den här avsaknaden på insyn. Och det är någonting som vi känner är väldigt annorlunda än den sekretess som civila samhället tillämpar där det gäller att skydda någon som kanske, vars liv kanske riskeras för att hon eller han engagerar sig fackligt, får syra ansiktet eller mördas. Vi ser väldigt många sådana fall. Så att här behövs naturligtvis en större insats göras, men även på all typ av bistånd behöver granskas. Men vi behöver också hjälp med att lyfta fram de goda resultaten. Det finns ju fantastiska resultat. Tycker du att resultat. Vi journalister är dåliga på just den delen? Men goda nyheter överhuvudtaget är alltid liksom svårt. Det är ju skandalen som säljer. Och där har vi ju ett problem naturligtvis. Men goda nyheter, de finns. Och jag tror ändå att ja, det finns ett värde i att folk kan känna sig stolta över det fantastiska svenska biståndet som vi har. Och det vi tillför och
den stora förändring som sker runt om i världen för att vi gemensamt klarar av att leverera så mycket goda resultat. Bra. Kristina, du har ju också faktiskt varit en av de första som har stöttat just det här projektet, vilket vi är otroligt tacksamma för. Kan du bara berätta lite, hur tänkte du? Varför tyckte du att det här var värt att faktiskt lägga lite av dina privata pengar på? Ja. Jag tycker faktiskt att alla ska göra detsamma. Jag tycker att det är väldigt synd att inte de stora traditionella medierna har utrymme för den här typen av granskning som det här projektet syftar till. Där behöver en förändring komma till stånd. Men tills den förändringen sker och de stora traditionella medierna inser det här värdet i sin fulla vidd, så är ju det här projektet helt genialt. Jag tänker att crowdfunding är ju någonting som inom journalistiken är nytt, särskilt i Sverige. Det finns ju ryska journalister som använder, bland annat Arkady Babchenko, som framgångsrikt har finansierat sina reportageresor till bland annat Ukraina. Han är för detta soldat, rysk soldat, och har skrivit flera böcker som handlar om Tjetjenienkriget, och åker till Ukraina hela tiden med bland annat crowdfunding. Så att internationellt finns bra exempel naturligtvis. Men ni gör något väldigt, väldigt viktigt och väldigt stort. Och ja, jag känner mig hedrad att jag kunde bidra. Det är ni som har det svåra, tunga och komplexa arbetet framför er nu. Ett väldigt roligt arbete som vi ser fram emot. Ja. Tack snälla för den här pratstunden. Det var jätteintressant att höra dina synpunkter. Tack och lycka till. Tack så mycket.